Idag ska jag prata lite om mitt favoritområde, informationssäkerhet, och hur man börjar arbetet med det egentligen. Och jag heter Astrid Morina, jobbar på RISE som CISO idag. Och jag kommer berätta lite om RISE och vad vi gör och sen även hur ni ska göra för att komma igång med säkerhetsarbetet. Lite kort om mig. Jag kommer sen tidigare från finansbranschen och har varit på ett väldigt litet finansbolag förut och fick vara med och upprätta någonting som kallas kreditmarknadstillstånd och var en av huvudpersonerna där. Och jag hade ju ingen stor avdelning bakom mig med säkerhet, utan jag fick lösa det mesta själv med hjälp av konsulter och lyckades få igenom då ett godkännande från Finansinspektionen, så det var ett rätt tufft jobb. Så ja, det var kul. Och nu är jag då på RISE som CISO och börjar med lite vad vi gör på RISE. Och vi jobbar ju med lite allt möjligt på RISE. Så vissa brukar fråga mig vilka lagar och förordningar har ni att förhålla er till, och jag brukar säga det är bättre att börja från vilka vi inte har att förhålla oss till. Det är allt från säkerhetsskydd där man jobbar med militär till med GDPR som alla andra, men sen jobbar vi även med hälsa, IoT, cybersäkerhet, allt möjligt. Så det är en väldigt komplicerad verksamhet som jag jobbar på. Och ja, för ungefär 3 år sedan så bestämde man att alla svenska forskningsinstitut skulle slås ihop till ett. Det var 35 stycken och nu skulle man då göra ett RISE. Och så här såg det ut förut, och vi skulle ta in alla de här företagen i ett. Och det var ju ett jättestort jobb för mig också, för att alla hade olika använda kataloger, olika sätt att jobba med säkerhet. Vissa brydde sig inte alls om det medan andra hade gjort någonting. Så mitt jobb är ju att slå ihop allt detta och göra en bra grej av det. Nu ser det ju lite mer så här ut då. Vi har inga separata verksamheter längre, utan vi har områden istället som vi jobbar inom. Och RISE mål är ju att bli en internationellt ledande innovationspartner. Vi ska ju bli bäst på det vi gör internationellt, och det finns ju inget annat land vad vi vet idag som har något liknande. För vi har ju all svensk forskning på ett och samma ställe. Så det är ganska intressant, och jag visste inte så mycket om detta innan jag började jobba på RISE, men det är ett ganska häftigt ställe där man kan få väldigt mycket nyttig information, och man gör oberoende tester och man gör certifieringar, till exempel våtrumscertifiering som många kanske har haft hemma när de bygger badrum och sånt. Det kommer ju från RISE och man gör allt möjligt där, så det är ett jätteintressant företag. Ja, hur är det då att vara CISO på RISE, som är min roll? Då jobbar jag strategiskt och operativt med att stötta verksamheten inom informationssäkerhetsområdet. Och jag ser till att vi följer alla nya regelverk och förordningar och ser till att hålla ihop allting. Och sen jobbar vi även med att stötta det svenska näringslivet inom området. Till exempel som jag är här idag och presenterar för er, det jobbar jag en del med också, att man hjälper andra, för vi vill att den generella säkerheten i Sverige ska öka. Sen så ska man ju skydda och tillgängliggöra svensk information då, som kan vara väldigt känsligt. Vi har ju många länder idag som är jätteintresserade av Sveriges information, eftersom vi har ju väldigt viktig information i forskning och hemlig information. Så det är mitt jobb då, att hjälpa till att skydda den här informationen. Min vision är ju att det ska vara lätt att göra rätt säkerhetsmässigt. Man ska inte behöva lägga arbetet på medarbetarna, för att alla är inte informationssäkerhetsexperter, utan man ska stötta verksamheten så att det blir så lätt som möjligt att jobba säkert.
Och jag brukar ju använda Apple som ett gott exempel för att jag tycker de gör väldigt bra ifrån sig. Om man tar till exempel min farfar som är 86 år så har han en Apple-telefon och han har tvåfaktorsautentisering. Han har lösenordskod som gör att hans enhet är krypterad. Och där ingår en mail också där du också har tvåfaktorsautentisering, så han vet inte ens om hur hög säkerhet han egentligen har i bakgrunden. Det är mitt mål att bygga samma sak i en verksamhet. Man ska helst inte behöva tänka på hur hög säkerhet man har, utan det ska bara flyta på och det ska vara enkelt, det ska vara lätt att samarbeta. Jag tycker man ska se säkerhet som en möjlighet och inte något som är jobbigt liksom att göra. Och man ska även utnyttja det till digitaliseringen. Många myndigheter och kommuner har ju länge jobbat med permar än idag och haft information där och sånt. Sen kommer krav som GDPR och andra grejer som gör att du måste digitalisera informationen för att kunna radera den på korrekt sätt och ha koll på vart den är. Så man får försöka utnyttja detta också till rätt saker och inte bara se det som ett jobbigt moment. Så. Nu ska jag berätta lite kort om vad vi på RISE kommer jobba med inom cybersäkerhet. Vad vi kan hjälpa andra företag med som är väldigt intressant och som jag ser stort behov av i Sverige. Vi kommer ju ha något som heter Cyber Range där kunderna kommer kunna flytta en kopia på hela sin miljö till oss. Och så kommer våra forskare och andra säkerhetsexperter kunna simulera attacker mot den miljön och ge en rapport på hur sårbar man är. Och det är ju väldigt bra att göra något sånt, i alla fall årligen, och bara testa hur sårbar man är, för det händer ju så mycket i området. Sen kommer vi även träna SOC-team. SOC är ju Security Operations Center, där man egentligen har ett team som följer upp loggar och ser vad som händer i ditt nätverk och i din infrastruktur dygnet runt. Och för att säkerställa kvaliteten på den så kommer RISE erbjuda en utbildning till de som jobbar med det. Både externa då, om man är ett externt bolag som har en avdelning och vill hjälpa flera företag, men även internt om du själv vill bygga upp en SOC. Då kommer vi kunna träna dem. Och vi har även diskuterat att man eventuellt ska kunna certifiera det teamet. Att man får en kvalitetsstämpel av RISE, precis som våtrumscertifikat som visar att om du är behörig att jobba med våtrum, då ska vi i framtiden erbjuda ett certifikat där du är behörig att jobba med detta. Det kommer nu under 2020 och vi har byggt upp centret. Vi har gjort jättemycket jobb där, men det är inte helt klart än. Men det kommer komma väldigt snart. Och där kommer vi ha 15 forskare som sitter och så kommer vi ha mellan 5 och 10 pentestare som är jätteduktiga och som kan sin grej där. Så det kommer vara bra kvalitet på den här tjänsten. Nu ska jag prata om lite trender 2019-2020 som de flesta av er säkert har hört om och känner till, men det är bra att lyfta upp. Och det första, nummer ett, är medvetande, anser jag. Vi i Sverige har vi varit väldigt skonade för den mesta delen. Om man kollar England så har de haft de här utmaningarna så pass länge så de är faktiskt lite längre fram än vad vi är. De litar inte på någon som standard. De har inte sina personnummer publicerade på nätet. Men i Sverige så är det egentligen sedan 2017 detta har exploderat. Då har phishingangrepp ökat med 170%. Och whaling betyder att någon riktar sig specifikt mot en person och vill komma åt den här personens kontouppgifter och så. Och det har ju ökat med 200% sedan 2017. VD-bedrägerier ökar också och använder idag mer personliga hot. Så jag har sett allt ifrån att man hotar att det är en bomb i byggnaden. Så om inte du betalar ut pengar, jag filmar det just nu, så kommer vi spränga hela ert kontor.
till att jag även har sett att de manipulerar bilder och videor på människor och anklagar dem sen för till exempel att vara pedofiler och säga att det här kommer vi sprida på Facebook om inte du gör någon skada på ditt företag eller betalar ut pengar. Så de har gått till en helt annan nivå nu på de här bedrägerierna, vilket är väldigt farligt för många blir ju livrädda. Jag har själv personal som hör av sig och är jätterädda för detta. Och då har man ju fått lugna dem och förklara att ja, det är bara ett bedrägeri egentligen. Det är inget att oroa sig för. I 97% av alla intrång så har man ju nyttjat medarbetarna. Och då snackar vi alla intrång, så du är nästan beroende av att lura en person för att komma åt en verksamhet. För våra skydd som standard idag är väldigt bra. Om man kollar på Microsoft till exempel, som är störst på operativsystem och som storsatsar på det mesta, så krävs det rätt mycket att du ska hitta nya sårbarheter. Så länge du håller system och servrar uppdaterade och gör grundjobbet så är det väldigt svårt att ta sig igenom. Och det gör ju att man istället ger sig på medarbetarna. Multifaktorsautentisering minskar risken för kontokapning med 99%. Detta fick jag höra för en vecka sedan av Microsoft som jag tror är störst på det här just nu. De använder ju det hela Office 365 och Microsoft 365-konceptet. Det finns ingen bra forskning på detta, men det är enligt deras uppfattning hur bra det skyddar. Så det här är en bra rekommendation till alla att köra MFA på allt där det går. Nummer två då, det är ju Internet of Things. Just nu har vi 26 miljarder uppkopplade enheter. Och de har ju väldigt svag säkerhet som standard. För det är ju oftast krav på att det ska vara så billigt som möjligt. Och så litet som möjligt med lite utrymme, lite minne. Det gör ju att det blir jättesvårt att bygga säkerhet. Så man använder det här tillvägagångssättet för att komma in i företag mycket enklare än vad man har kunnat göra förut. Många har ju till exempel ett kort idag för att komma in i företaget eller kod som är uppkopplat. Och det har vi sett senaste tiden att man nyttjar den vägen in för att komma åt företagen. För som sagt, det är väldigt dålig säkerhet och då har du en enhet som är kopplad till ditt nätverk till hela din infrastruktur. Så det är en väldigt bra väg in för angripare. Nummer tre, det är datasäkerhet. Och 76% av all data hos företagen är ostrukturerad idag. Och ja, så har vi ju GDPR till exempel som kräver att all data ska vara strukturerad i stort sett och att du ska ha koll och sortera, men så ser verkligheten ut. Och 90% saknar monitorering som varnar vid dataförlust och datastöld. Alltså, det kan vara antingen att man har en SOC eller att du själv har egna verktyg som faktiskt varnar när någonting händer. Och sen saknar många bra backup och disaster recovery-lösningar. Disaster recovery är ju att du snabbt kommer igång och återställer hela din miljö när någonting har hänt. Och det är också en stor brist man ser hos de flesta. Nu ska vi prata om hur man bygger säkerhet, eller hur jag brukar göra i alla fall. Jag har erfarenhet av att börja från noll och jag föredrar det också. Att jag gillar att komma in någonstans där man börjar från scratch. Och då är det den här processen. Det är ganska standard det mesta, men högst upp, det som är user stories, det har jag inte sett så många använda förutom mig. Och det är att man pratar med sin personal, till exempel IT, HR, ekonomi. Man kollar lite hur det ser ut idag, alltså hur nuläget är. Och i user stories använder man även omvärldsbevakningen, trender till exempel som jag gick igenom förut. Det bakar man in där så att man högst upp har prioriteringen. Vad är aktuellt i världen idag och vilka är våra största svagheter idag? Så där brukar jag börja. Och då handlar det om att prioritera rätt, för det finns tusentals säkerhetsleverantörer idag. Jag får
ja, men mellan 5 och 10 samtal varje dag så har de uppfunnit någon ny fin produkt som bara, det här hjälper dig mot det här och det hjälper dig mot det. Om jag skulle köpa alla dem och något händer så blir det ju som att hitta en nål i en höstack när något väl händer. För då har man 1000 system. Vart ska jag gå för att hitta rätt? Så det är inte rekommenderat att man bara köper på sig massa och så att någon gör det åt dig. Utan man får utvärdera det rätt och verkligen prioritera. Vad behöver vi just nu? Och det handlar om att kartlägga och identifiera vad som ska prioriteras i verksamheten. Och jag kommer ge exempel baserat på de här trenderna jag gick igenom på hur jag hade gjort i det här caset. Och då är det första phishing som vi pratar om. Då kan man sätta upp det så här att varför drabbas man av phishing för det första? Och då handlar det ju om dåligt säkerhetsmedvetande. Det handlar om dåliga lösenord oftast. Och det handlar om att man saknar bra tekniska lösningar och styrande dokument. Och sen hur skyddar vi oss mot detta? Då utbildar man såklart sin personal så att de har rätt kunskap. Det är ju väldigt viktigt och det är ju det som är högst upp idag för att vi har för lågt generellt säkerhetsmedvetande. Så det är väldigt viktigt att prioritera utbildning och det finns bra plattformar idag så du får ut det enkelt även i stora verksamheter. Förenkla lösenordshantering och policies. Alltså, idag har man ofta krav på att ja, men du ska byta lösenord var 90:e dag. Du ska sätta ett jättekomplicerat lösenord. Du ska ha konstiga tecken. Det blir inte säkrare av det. Det är tvärtom. Man börjar ju följa vissa mönster. Så man kanske ändrar någon bokstav eller två. Eller så glömmer man helt enkelt sina lösenord och behöver istället hjälp av supporten. Så där tänker jag hellre att man sätter enklare lösenord och kräver inget lösenordsbyte såvida det inte behövs. Det finns ju bra systemstöd idag för att identifiera konstiga beteenden. Till exempel, nyss loggade jag in här från Göteborg och sen ja, men 10 minuter senare så har jag loggat in i Hongkong. Det är lite konstigt. Då ska du snabbt kräva ett lösenordsbyte. Men i annat fall så behövs ju inte det. Det är ju bara onödig administration och det skapar frustration hos medarbetarna. Och sen multifaktorsautentisering som jag pratade om. Det är ett stort steg, ett stort lyft. Det är också någonting som man kan göra för att skydda sig. Och upprätta styrande dokument, riktlinjer, policies och instruktioner. Det är också viktigt. Och man ska inte bara upprätta de här dokumenten utan man ska även se till att de följs. Man ska kommunicera ut dem. Och man ska inte göra dem för komplicerade för jag har sett många företag som bara tankar ner en mall av en informationssäkerhetspolicy och riktlinjer. Och bara med den här ser bra ut, den kör vi på. Men när man går igenom den sen så är det inte många delar som efterföljs där utan hellre gör det på ett enklare sätt så att personalen förstår det. Sen nästa user case är ransomware då. Varför händer det? Det är ju dåligt säkerhetsmedvetande, dåligt skydd mot skadlig kod, bristande backup. Och så skyddar vi oss genom utbildning igen då. Införa ett modernt klientskydd, next-gen firewalls och annat. Och sen MFA även där. Så har vi datasäkerhet som jag var inne på. Varför händer det? Då är det nya lagar, kontinuitetsplan saknas, bra system för backup, mycket ostrukturerad data. Och även här får man gå igenom, ja, men, vad kan vi göra åt detta? Kartläggning av kraven för gällande lagarna, upprätta en kontinuitetsplan, införa fungerande lösning för backup och återställning och disaster recovery och implementera SOC internt eller externt. SOC är ju något jag tycker är väldigt bra. Jag kör inte det själv idag men det är någonting som är jättehögt upp på agendan som jag verkligen ska se över för då har du verkligen ett team som bevakar din miljö dygnet runt och kan agera när det behövs. Så det är någonting som är väldigt nyttigt. Sen nästa steg då, det är en gapanalys och jag rekommenderar att man kör följande prio, att SIS-kontrollerna som det heter, det ska man ta som steg ett för att lyfta sin säkerhet för där märker man störst skillnad. När man har gjort det,
då kan man gå vidare till ISO 27001 och 27002. Och i samband med att du gör detta så blir du automatiskt compliant med många lagar och regelverk, för att många av de kraven som finns i både SIS och ISO, det är de kraven som har ställts på GDPR och NIS-direktivet, säkerhetsskyddslagen och annat. Så det blir väldigt lätt att följa lagarna när du har som mål då, att uppfylla de här standarderna. Så här brukar jag göra mina rapporter. När jag gör en gapanalys så det är ju år för år. Det blå är ju 2017, orange är 2018 och grå är 2019. Och så väljer man ut ett antal viktiga områden, så kan du presentera detta för ledningsgrupper och styrelse och visa att ja, men så här ligger vi till just nu. Det här området är bättre, detta är sämre. Då är det ju lite lättare att få ekonomi för det också ifall man behöver det. Om du efterfrågar mer pengar till exempel till någonting, då är det ju det ett klockrent sätt att säga att ja, men här är våra brister. Vad vill ni att jag ska göra åt detta? Sen en riskanalys brukar jag också göra väldigt enkelt, och det är bara för att de högre upp ska förstå det så bra som möjligt. Då kan man köra så här: iakttagelse, risk och konsekvens, prioritet, hur snabbt behöver det här göras, min rekommendation och status. Och det här baseras också på de här user casen som vi gick igenom, eftersom jag ansåg att ja, men det här är det viktigaste för oss just nu. Men det här kan variera beroende på vad den här gapanalysen kommer fram till. Men jag brukar ju prioritera de här use casen och trenderna, för att det är det som förmodligen är mest sannolikt kommer inträffa. Så ta det högst upp. Det är det viktigaste. Sen har vi ju lagar och förordningar, GDPR som alla här säkert känner till, NIS-direktivet, säkerhetsskyddslagen och Cyber Act. Cyber Act vet jag inte hur många här känner till, men det är ju en ny EU-lag som är väldigt bra, för att det ställer krav till exempel på leverantörer som Microsoft. Idag så får du ju betala för varje liten del av säkerhet som du vill ha hos Microsoft, som kan vara dyrt. Det tvingar dem att ge dig hög säkerhet som standard. Visst kommer ju licenserna bli lite dyrare på grund av detta, men då kan du förvänta dig att du får väldigt bra säkerhet som standard i dina produkter, vilket är jättebra. Resultatet av det då, då får man, här är bara ett grovt exempel, 500 användare, en budget på 4 miljoner på säkerhet. Så har jag gjort min prio nu enligt det vi har gått igenom, gapanalysen och trenderna och så. Då kommer jag fram till att utbildning var det viktigaste, multifaktor, brandväggar, klientskydd med mera. Socken där, den gick utanför budget. Då får man skicka det till styrelsen att vill ni att vi går över budget för detta är en så pass kritisk och viktig funktion, eller ska vi ta det senare? Men då har du lyft det i alla fall i resultatet. Så det behöver inte vara svårare än så här egentligen. Införande är ju viktigt att man har en plan på alla de här som vi kom fram till i resultatet, att det måste göras. Man sätter alltid en deadline så det inte bara går mellan stolarna. Så antingen så ska man själv som CISO, eller så får du tillsätta en projektledare. Men det måste följas upp, för det är väldigt vanligt att man bara struntar i att följa upp det. Och då blir det ju ingen bra, då är ju arbetet man har gjort värdelöst. Ska vi se där. Ja, och även innan deadline är passerat så ska man ju följa upp det löpande, och man ska försöka få verksamheten att förstå hur viktigt det är att den här tidsplanen följs. För det är ju ändå stora brister man har hittat i verksamheten som ökar informationssäkerheten, och se till att man faktiskt efterlever lagar och regler, så det är viktigt. Och när allt detta är implementerat, då är det dags för nästa genomgång för nästa år. Vad som är prioriteringar och ny budget. Så det är ju så det funkar. Det var det jag hade att säga, och det var väldigt mycket att få in på.